Eu vou longe para do barulho. Mas Barulho. uma vez e zoom na subindo lento. Yeah, we it's me having to put on the cosmic chest. Yeah, I'm a bit taller though. Hello, we came about big girl. Let's go now. There you go. Skynda! Jo. Så jag tog en viktig grej åt dig. Hej, tack. Inga plan. Oj, Jesus vad jag flög. Yeah, it will Du, jag tror att sista cykeln blir Crag, alltså. Hade varit coolt. Hade varit soft, det och det fanns skitmånga kistor jag missade här. Craig. Jag har... Härligt. Jag har fullt i allting. Jag har starka byggs också. Hur många har du? Två. Jag får en tredje. Kastar vi ut den nu, vänta. Aha, tack, tack. Jag rör mig mot zonen lite tidigare. Tror det låter som en bra plan. Ja. Har du en till bygg? Kan inte bära. Nej.
fan vad gott att få 200 poäng. Det hade varit det högsta, tror jag. Jag tror att några har redan fått över det, tyvärr. Nej, alltså det högsta för mig någonsin. Jag väntar in dig. Så går vi som en ett lag. Yes. Har du Fireflies? Nej. Men jag har en gaska. Det funkar likadant. Okej. Okej, det är inte det jag tänkte den kunde hamna. Jag tänkte på den där busken eller de där buskarna. Ja, du ser. Får du in några träffar? Nej. Jag tror att min bil kan få in några träffar. Bara ramma dem. No mercy, kör in då. Okej, han är tror att han är snabb, men hans aim är typ skit. Snyggt, bra teamwork där. Yes. Här är Fireflies. Oh. Folk som skjuter. Från uppifrån, jättelångt uppifrån. Ja. Ta den, tack. De tänker inte, de har ingen... De tänker inte pusha dem, bara så tänker sitta där. Nej, jag vet, de vill bara... kom igen. Det finns en bygg där, va? Här ligger en bygg. Ja, jag har byggs. Ja, men vad fan, nu räcker det, va? Varje gång jag ska ta byggen så... Så. Jag har en launch, vet du. Om du vill launch. Yes. Vänta, innan vi hoppar så måste vi planera. Du vet ja. Vad? Här. Vänta. Ja, launcha. Var är du? Borta. Jag blev låsrådd. Du tar det. Behöver du medkit? Nej, jag tror det är lugnt. Bo pommes. Nej! Var fan kom du ifrån? Har pommes. Du den medkit? Jag kan ta den. Vänta! Ja, vänta. Så, nu här. Så. Nu har jag mer medkits. Jag visste att en snubbe skulle sitta där. Det är två stycken som kom hit, ja. Jag hade en känsla på att han skulle sitta där. Inte jag. Jag blev faktiskt förvånad. Inte bara din kampare. Jag var med Melkis. Yes. Det var någon som typ kom hit. Åh, han är toppen. Thank you.
exakt. Sitt inte och skjut mot mig. Toskigt. Nej! De är fett låga här inne! Här inne hos mig, de är så låga, fitta. Fan vad jag gjorde han låg. Det här var typ ett skott ifrån att dö helt. Fan! Den åt vänster, den som hindrar, ja, fan. Det är några i den här. Du, när du ändå är där, tänk på att du har en underjordisk gång där, typ. Nu den pulsrifeln har de faktiskt gjort bättre, konstigt nog. Den penetrerar väggar på 3 skott. Mm-hmm. När du aimar med så skjuter den saktare. Men när du inte aimar så skjuter den snabbare, men kraftfullare. Sitt där och chilla bara. Gå inte för långt åt vänster för att du har den här killen i huset också. Du, om du sitter i båten och bara skjuter 1 skott in. Skjut höger om. Don't do it. Har den där snipen mot mig? Shit, du är i mitten av allt. Ja, det är lugnt. Är det Siphon på denna? Jo. Jag hade tagit bilen och bara kört. Croucha och sitt ner. Reload. Är den här snubben dum? Reload this again. Nej, reload. Okej. Okay. Jag diggar din breath. Tack. Du passar perfekt. Den är tyvärr avvikande. Min AR-breath? Mm. Jag diggar den också. Det är från Borderlands. Det är Mayhem. Jag använder också den bara till AR. Perfekt. Du, ser om du ser en gasgun och skjuter. Nej, tyvärr. Vad fan? Såg du den där bilen? Jag vet, det är... Jag vet, det är det vapnet. Nej, det är den där... vad heter den? Skjut ner byggnaden, den är på en tile! Längst ner! Bara skjut! Aha! Åh, 40 damage, den är sur. Jag tror det är för att du rörde dig snett. Fan, vad många som dödar lamor har jag märkt. Snett upp höger. En time, han är en... Se det som Zone Wars. Du är perfekt. På mig så hade du bara suttit och väntat in dem så att de kommer bakom din rygg. Ser du, jag sa den pulse rifle-vapnet är sjuk. Med plåten bara går igenom. Shit. Snyggt.
Och en ting stolven. Hur mycket damage? Där ligger en big åt vänster. Nej, du laddar det för snabbt. Man, I don't need that. SMG är bra för väggar, kom ihåg. Jo. Spela bara lugnt och smart. Du aktar dig. Så. Vad är det? Fan, missade det skottet. Snyggt. Bygg. SMG! SMG! Nej! Heal. Bara stanna och heal. Försök dig på en big pot. Försök dig på en big pot. Ja, måste vara... Chilla lite. Kommer dö i stormen. Ta det lugnt, mannen. Nej. Jag fick lite kills. Va, fick jag inga kills? Jo. Jag fick två. Jag fick tre, jag tänkte. Det här var snyggt. Jag lyckades.